om det från början igen. God morgon, eller god middag, eller god eftermiddag, beroende helt och hållet på när ni ser den här videon. Idag är det fredag, klockan 11.27 när jag spelar in den här. Men det är inte ett levlingshäng jag ska göra idag, utan idag... Jag har knappt sovit någonting i natt, jag har typ inte sovit överhuvudtaget, så jag har typ dygnat. Så jag vet inte varför jag är uppe nu, men jag ska försöka vända tillbaka dygnet. Jag ska sluta klappa också. Nej, så här är det. Jag fick upp en liten videoidé i huvudet idag. Jag vet inte om det är någon annan som har gjort det här. Det är säkerligen, skulle inte förvåna mig. Men jag ska... jag ska berätta och visa er mina fyra stycken... va? Jag skrev upp, vänta lite här. Jag ska bara läsa här. Jag ska visa er mina fyra bästa outfits och varför jag väljer just dessa varje gång. Jag har ju typ fyra, alltså jag har säkert inligen fler. Men de här är de fyra bästa outfits som jag väljer när jag liksom ska levla en häst. Som till exempel gamla hästarna, alltså de äldre hästarna som kan inte ha vissa outfits. Typ de nya hoppschabraken, dressyrschabraken. Det kan inte de gamla hästarna ha, och då brukar jag köra en viss outfit varje gång jag köper en gamling. Som till exempel den här gamlingen. Det är en andalusier. Finns, jag vet inte om de finns kvar fortfarande, men annars så ska de finnas. Alla gamlisar finns vid Malis retrolada, alltså Färgernas hästmarknad. Som ligger i Malis retrolada. Men den här är den outfiten jag brukar använda på just gamlishästarna. Och det är målantränset och målansadeln. Målansadeln. De finns i Måland. Sen har vi det här schabraket och dessa benlinder. Schabraket är blått tävlingsschabrak. Tro finns i globala. Och även dessa benlinder finns nog också i globala, tror jag. Annars så tror jag att de finns i Morland. Jag är väldigt osäker. Men det är den här outfiten jag brukar använda på just gammelhästarna. Eftersom att de inte kan ha hoppschabraken och dressyrschabraken. Utan de kan bara ha dessa. Och sen kan de även ha de här små västenschabraken. Kan de ha också. De som är fyrkantiga. Jag vet inte om de kan ha dem runda. Men vi ska gå alldeles strax och gå in och kolla på det sen. Bara en förvarning, det kommer vara kaos i min väska och i mitt stall, för att jag ska visa resten av outfitsen. Jag har liksom, jag tog ju lite foton och sånt där. Men ryttaren, då har jag en brun. Man kan ha en svart outfit till den här sadeln. Man kan ha bruna byxor. Bruna handskar, brun hjälm och bruna stövlar. Men man kan även ha svart hjälm, svarta handskar och svarta stövlar. Men jag brukar vilja ha brunt till den här outfiten. Så det är en brun hjälm. Och hjälmen heter då Rex Stamper. Ja, ni ser vad det står. Men det är valnötsbruna hjälm. Och den finns i globala. Sen har vi blå stickad vintertröja. Finns nog också i globala, tror jag. Byxorna är jubileumdressyrbyxorna. Och de är under... de här går inte att köpa i globala eller någon annanstans. Så de här går bara att köpa under födelsedagsfirandet. Som finns här i SSO varje år. Jag tror att de fortfarande kommer att ha födelsedagsfirande i år igen. Men osäkert fortfarande. Jag har ingen aning hur de kommer göra. Men det här var under 11-årsfirandet på Star Stable. Så då köpte jag dessa byxor. Och sen har vi då stövlarna som är samma med hjälmen och även handskarna, valnötsbruna då, i global butiken. Men nu ska vi in i mitt hemstall. Ja, ni ser här, det är lite kaos här. Ja, det brukar vara så ibland. Men som sagt, de kan inte ha den till exempel. Då kommer upp en sån här ruta liksom, att de inte kan ha det. Och de kan heller inte ha de nya sadlarna. Inte dessa finns inte heller att ha på dessa hästar. De kan inte ha inte ens liksom dressyr eller hopp. Utan de kan bara ha dessa.
Alltså en sån här. Sen kan de även ha... nu ska vi se. De här kan de ha, fast då blir de väldigt små. Och så kan de även ha... dessa då, som är de små västern schabraken då. Men de ser ju typ ut som att de är större än typ de här. De ser jättebjudigt små. Men som sagt, det här är första outfiten jag brukar använda på just gammelhästarna då. Eftersom att jag vet att de inte kan ha vissa outfits då. Om jag inte vill ha målansättet, då brukar jag använda en sån här sadel. Matt guvernörsadel. Och den finns i globala. Och då brukar jag matcha den med... beror helt och hållet på om den är matt. Är den matt, då brukar jag använda ett guvernörtrend som heter... åh gud, nu har jag nog tappat det. Jag vet inte riktigt var jag har lagt det. Där. Matt guvernörstrends. Det är matt, men sen finns ju det här vanliga guvernörtrendset, men allting finns i globala butiken, så det går att köpa där. Och sen är det också viktigt att man matchar. Jag får lite huvudvärk när folk eller spelare matchar, ej matchar liksom trendsringen, styrbyggen, utan om styrbyggen är typ guldig och så har man ett silver trends, det skärs lite, men vi alla är olika, så det är upp till var och en liksom att matcha hur man vill. Men jag vill matcha bättringen och styrbyggen i samma färg liksom, annars så får jag typ panik. Hon får stå där just nu. Sen kan vi då ta denna häst. Den här hästen går att köpa vid ett visst evenemang. Och det är under ryttarfestivalen. Då finns den här hästen att köpa. Även outfiten är också under ryttarfestivalen då. Men som sagt, det är ett annat ljus här inne i stallet, så jag tänker vi går ut också så att ni får se i ljuset ute i spelet hur det ser ut. Men just den här hästen och själva outfiten går att köpa under ryttarfestivalen. Så är det så att du har glömt att köpa den än, köp den nu. Spela när ryttarfestivalen är över, då får ni vänta till nästa år helt enkelt. Men den här sadel och tränset och schabraket benlindorna går att köpa i Paulette-butiken. Det är alltså en Paulette-butik, eller Paulette-outfit liksom. Du kan köpa den med Pauletter. Alltså dessa, vår Pauletter då. Men när det är en vit häst, då brukar jag använda antingen gult, något persikofärgad schabrak brukar jag också använda. Jag brukar använda blått väldigt mycket också på just den här hästen. Alltså när det är en vit häst. För jag tycker att det passar väldigt mycket i blått också. Men guld funkar också jättebra. Men det här är typ den outfiten jag brukar annars använda på mina hästar. Om det är så att jag liksom vill vara lite mer somrig. Vill få upp lite mer ljus och färger. Då brukar jag använda den här då. Men det är en outfit som heter Gyllene Glans Hjälm. Alltså Gyllene Glans, helt enkelt. Och den finns under ryttarfestivalen. Och då är det liksom outfit upp och ner är Gyllene Glans. Förutom då svansrosetten. Och vissa gillar inte svansrosett och det är helt okej. Jag gillar det ibland beroende på vad det är för outfit jag vill ha. Men den här finns då i globala butiken. Som är Gult Sunset Trails svansband. Svansband, ska inte stå svansrosett. Svansband, det är väl inget ett band jag har. Det är en svansrosett, okej. Okay. Största del ändrar det där, okej. Okay. Men annars är det liksom... allting här är just Gyllene Glans då. Som är under ryttarfestivalen. Så det här är alltså min outfit nummer två. Nummer ett är liksom... typ... ja men vardags... stil typ, då alla gamlisar inte kan ha vissa outfits liksom. Som till exempel gamlisen som jag hade innan kan inte ha det här setet till exempel. De kan ha, tror att de kan ha benlindorna men inte liksom
rösten. Och det här är en engelsk fullblod och finns under Ryttarfestivalen. Så det här är bara liksom under ett visst evenemang. Går att köpa den här. Och jag har tänkt att varför min Royal Dream inte är fulllevelad och i level 1 är för att jag ska göra en stream när jag levelar den här från level 1 till level, jag vet inte vad. Och vi ska göra det under Ryttarfestivalen, så vi ska göra det antingen helgen. Vi får se helt enkelt. Men det här var outfit nummer 2. Och ibland så brukar jag även lyxa till det med att ha en sadelväska och ett djur eller en sak liksom. Beror helt och hållet på vad jag är på humör typ. Men det här är min lilla somriga outfit ungefär. Det måste vara en Celle-Francais eller holländsk varmblod tror jag också kan ha det här. Den här outfiten. Och så här ser den ut när det är ljuset här inne i vad heter det, stallet. Och så går man ut här och så ser man liksom ljuset här. Och då ser det ut så här. Och det här är en Celle-Francais-häst och de finns under, eller under, nu då. De här finns i på vingården tror jag. De hästarna finns. Så här ser den outfiten ut och den finns i globala butiken och det är en sån här kungsblå JVN dressyrjacka till exempel. Alltså det är den här JVN-kollektionen då som finns i globala butiken. Och den här brukar jag använda väldigt mycket. Både den bruna och den svarta outfiten brukar jag använda under om en sån här kunglighetsevenemang, typ Ryttarfestivalen. När jag vill vara lite mer fancy, vara lite mer classic och så vidare. Då brukar jag använda den här outfiten. Så att blått funkar jättebra till en vit häst, tycker i alla fall jag. Blått och vitt, eller blått och brunt. Vitt brukar inte riktigt funka, för då brukar liksom schabraket smälta in i hästen, för hästen är vit liksom. Men det här är min lite mer fashion kunglighetsoutfit liksom, när jag vill vara lite mer fin liksom. Det går jättebra att styla outfiten med något annat blått, eller om man vill styla outfiten med en hatt till exempel, så kan man göra det. Det är så här jag brukar styla den i alla fall. Så det här är min outfit nummer 3. Nummer 4 är ungefär likadant, det är bara det att den är vit och svart då. Och då ska jag visa det på vår klubbhäst. Jag tycker det är jättefint och den är även tävlingsbar. Alla outfit som jag har visat hittills är tävlingsbart helt enkelt. Men det här är min typ outfit när jag vill vara lite mera fin stilt liksom. Då kan man även, nu har de ju kommit in med det här håret när den är uppsatt i en bulle. Så det kan man ju ha, men det finns inte i rosa färg. Så att, jag är lite sur fortfarande, men det kanske kommer, jag har ingen aning. Den här outfiten brukar jag ju använda rätt ofta. Den här då, när det gäller just svarta hästar. Och då brukar det vara den här outfiten som jag brukar ha. Och det här är ju en svart häst. Den heter ju Royal Mirror, men kallas för Mirre, eller Miro. Eftersom att den efterträdar en häst som vi hade på mitt gymnasiet som jag gick på. Som jag blev väldigt fast vid då. Miro var väldigt lik min islandshäst IRL. Så det var som att rida min häst, men i en större format liksom. I en, alltså en storlek större då. Så det var jättemysigt och därav att jag blev fast med honom. Men han var tvungen att ta bort då han fick problem med både ryggen och hovarna, benen och sådär. Men så här ser den outfiten ut och så går vi ut. Det här är min sista outfit. Det är också en sån här fashion typ ryttarfestivalaktigt liksom. Men den, förlåt, det är byggarbetsgubbar utanför så det kan låta väldigt mycket. Men jag är, förlåt för det liksom, om det skulle vara så att det störs i
i videon, men jag kan inte göra så mycket åt det eftersom att de arbetar utanför och det låter, vi bor i lägenhet som sagt. Men det här är min sista outfit för idag. Och den här rider jag runt på nästan hela tiden, om inte jag rider en gamling förstås. Och levlar. Men skulle jag sitta på en häst som kan ha den här outfiten så brukar jag alltid använda just den här outfiten. Och hela outfiten går att köpa i globala butiken. Och det är också en sån här given, JVN kollektion. Så både allting här är tävlingsbart så att det är ingen fara med det. Men just svarta hästar brukar jag matcha med svart och vitt. För jag tycker det ser bäst och snyggast ut. Det här är min outfit som jag brukar använda väldigt, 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 väldigt ofta. På hästar, även på bruna hästar, på inte vita hästar, men bruna, svarta och så vidare. Men som sagt, är det så att ni vill ha fler såna här videos när jag visar kanske de värsta outfiten, så kan ni kommentera det väldigt gärna här nere i beskrivningen. Beskrivningen? I kommentarsfältet med det. Gud, jag är jättetrött. Förlåt. Jag har inte sovit alls i natt. Så att, Men det här är liksom outfit nummer 4. Och det är då också en sån här fashion klassiker. När man ska köra en dressyrtävling kan man ha det här. Vill man vara väldigt fin men ändå inte vilja vara brun eller blå så kan man vara svart och vit helt enkelt. Men det här heter ju då svart JVN dressyr hjälm då. Och så är det här dressyrjacka och sen är det ju här JVN dressyr byxor med silver emblem. De här byxorna då. Så det är det, samma sak här. Sen har jag, oj, jag hoppade av, det var inte riktigt det. Sen har ju jag en sadelväska och ett par blommor idag. Jag brukar ha ett djur annars. Men sadelväskan kommer ifrån Ryttarfestivalen och även blommorna kommer ifrån Ryttarfestivalen vet jag. Men annars så är det liksom, jag brukar köra ibland utan och ibland med. Beror helt och hållet på vad jag är för liksom mode och vad jag är för på humör och sådär vidare. Men dessa outfits är de jag brukar använda som mest. Alltså som jag verkligen tycker om att de här är good, good, good liksom. Sen har jag även outfits som jag tycker är såhär, man bara... why? Varför är sadeln typ i 3 olika färger eller 4 olika färger? Man bara, va? Vad händer ungefär? Men jag kan göra en sån video också. Men tyckte ni om såna här videos när jag visar mina tips och mina favoriter på outfits. Nu visade jag mina 4 bästa outfits som jag tycker väldigt mycket om. Som jag tycker liksom matchar väldigt bra med vissa hästar. Jag har ju olika outfits och olika hästar beroende på vad det är för färg på hästen. Och hur den ser ut liksom. Men ja, tyckte ni om såna här videos så får ni jättegärna ge en tumme upp. Och kommentera så att jag vet om ni tycker om såna här videos. Och glöm inte att... prenumerera, ny på kanalen, välkommen, jag hoppas på att du ska trivas här och är du ny på servern, välkommen till Airstar. Men vi säger hej då, det var inget mer jag skulle göra här utan jag skulle bara visa outfitsen. Det är även fastställt att klubbhästen är en seller från sig häst. Och jag tror också även att vi ska hylla Miro, så vi kommer ha denna häst som klubbhäst helt enkelt. Så jag ska prata lite med min klubbledare senare idag och se om hon också vill ha det, men jag vill hylla Mirre helt enkelt. För han var en väldigt, väldigt fin och söt häst. Jag ska se om jag kan få upp en bild på hur han ser ut. Det är inte samma färg, han är lite grådassigare i färgen. Men det är ungefär liksom. Men ni får ha en fortsatt trevlig dag, en fortsatt till fredag och en jättefin och härlig helg, så kanske vi syns i helgen med en stream. Hoppas jag på att du mår jättebra, så hörs vi syns helt enkelt i nästa. Ha det så bra så länge. Hej då. Bye bye. Hej.